Hej och välkomna till Inet. Idag ska vi prata om att välja processor, specifikt Intel-processorerna. För vi har fått många frågor på vilken processor ska jag välja när jag ska göra det eller det. Och framförallt vilken processor passar till vilket grafikkort. Det är inte så enkelt så att man bara kan para ihop en modell med en annan rakt upp och ner. Utan innan vi kommer till det så skulle jag gärna vilja förklara lite mer om vad man ska tänka på. Både vilka användningsområden man har och vad man är ute efter i sin processor. Om vi börjar generellt med processorer så är de uppbyggda med olika antal kärnor. Och så kan de ha en teknik som heter hyperthreading. Med hyperthreading får man alltid dubbelt så många trådar som man har kärnor. Och för att lite dumt demonstrera det så har jag med mig några vattenglas här. Detta kommer inte ge en exakt version av hur det faktiskt funkar, men bara som en liten hint. Om vi tänker att det här är en kärna och vattnet är arbetsbelastning. Alltså som ni ser så har vi lite mer kärna än vi har arbetsbelastning. De här två motsvarar en kärna som är uppdelad i två trådar. Häller vi upp den här. Spillet ingår inte vanligtvis. Även utan det här spillet så ser vi att vi inte fyller upp de här två. Två trådar motsvarar alltså inte lika mycket som två kärnor. Det är viktigt att ta med sig när man kikar på de olika processorerna. För det finns ju till exempel fyra kärnor med hyperthreading. Och då står det åtta trådar, det motsvarar inte åtta kärnor. Utan en åtta kärna är i verkligheten långt mer kraftfull än en fyrkärning med hyperthreading. Men vi kan bara göra de jämförelserna i processorer som är i samma generation. Med andra ord kan till exempel en gammal åtta kärnig vara långsammare än en ny fyra kärnig. Så använd bara de jämförelserna om det är samma generation från samma tillverkare. Detsamma gäller även klockfrekvenser, för en processor kan vara olika effektiv vid sin klockfrekvens. Intel är just nu marknadsledande på det. Och det här kallas IPC, och har man en bra IPC så får man alltså ut mer för varje megahertz kan man säga. Så om vi exempelvis hade tagit en fyrkärnig Intel från idag och jämfört den med en fyrkärnig Intel från 10 år sedan och satt båda på till exempel 3 GHz så hade den moderna varit snabbare trots att de använde samma klockfrekvens. Och med alla de här termerna kan det bli lite förvirrande att välja processor. Och därför så tänkte vi i den här videon försöka staka ut ungefär vad som passar till vad. Så i den här videon så kommer vi bara lite enkelt förklara vad du behöver för om du till exempel ska gamea. Om du ska gamea och streama och om du kanske ska redigera eller något liknande. Det finns basmodeller men vi kommer fokusera på Core-familjen som täcker i princip alla olika behov. Både från enklare gaming hela vägen upp till entusiaster och proffs. Men innan vi hoppar in på de specifika familjerna så vill jag bara snabbt berätta om vad man kan förvänta sig att man behöver beroende på vad man gör. Så om vi börjar med gaming. Gaming är lite paradoxalt nog så att ju lägre upplösning du har på skärmen ju viktigare blir processorn. Det är nämligen så att i högre upplösningar så ställs egentligen större krav på grafikkortet snarare än processorn och då är därför grafikkortet ofta sätter gränser. Över egentligen full HD så är det i princip alla fall grafikkortet som sätter gränsen, inte processorn. Så om du spelar till exempel i full HD och du spelar spel som är enkla att driva för grafikkortet, då blir processorn genast väldigt mycket viktigare om du vill nå höga bildfrekvenser. Till exempel i e-sportspel som är väldigt enkla för grafikkortet att driva så är det faktiskt processorn som är det viktigaste om du vill nå de här riktigt, riktigt höga topparna. Men man gör ju mer än att bara gamea på sin dator och där kommer ju processorn in igen. Så även om du spelar i högre upplösningar men samtidigt gör annat. Så om du till exempel sitter och spelar WoW och har på Netflix på en skärm och i chatten och några andra grejer på en annan. Ja, då blir processorn genast viktig igen. För de här applikationerna använder ju processorn. Så även om du kollar på ett speltest, säg i full HD-upplösning, och så ser du att de dyrare modellerna är ganska nära de billigare modellerna i prestanda, så får du tänka på att då är det enda spel som är igång och ingenting annat. Kikar du på tester där de gör annat samtidigt så ser man direkt att prestandan justeras till fördel från de dyrare modellerna som har fler kärnor. Då kommer man tillbaka till det om man kollar på vattenglaset att ju fler glas ju mer rum för arbetsuppgifter. Och det leder oss oavkortat in även till streaming. Streaming om man till exempel använder mjukvarustreaming via till exempel OBS. När du sitter och spelar och vill streama det eller spela in det samtidigt så är det processorn som gör de uträkningarna.
Och där hade en processor med få kärnor snabbt nått i taket och då blir både streamen och spelet i sig laggigt. Och det är det som man får tänka på om man väljer en processor med få kärnor. De kan vara bra för spel, men då är det bara spel du kan göra på en och samma gång. Och när vi ändå pratar om många kärnor så kommer vi då till redigering och sånt. De flesta redigeringsprogrammen går egentligen oavkortad. Ju fler kärnor du har, ju snabbare går det. Det finns undantag som till exempel musikproduktion, där det kan vara väldigt viktigt med höga klockfrekvenser. Men det finns ju så många olika arbetsuppgifter och specifika program, så innan du väljer en processor så skulle jag i alla fall rekommendera att kika specifikt på tester med det programmet. För det kan skilja sig väldigt mycket från program till program. Men nu när du kan lite mer om processorerna så kan vi också prata om vilka grafikkort till exempel du vill para ihop din processor med. Och om vi börjar längst ner i Core-familjen på den enklaste modellen Core i3 så är det alltså en processor med höga klockfrekvenser men få kärnor. På grund av att den har höga klockfrekvenser så funkar de väldigt bra i spel. Men på grund av att de har få kärnor så passar de egentligen bara till enklare gaming och utan att du gör något annat samtidigt. Så Core i3 är just nu en väldigt, väldigt bra spelprocessor, men den har inte rum för extra uppgifter. Samt att den på grund av att den har få kärnor också är begränsad i livslängd. Spelen använder redan nu ofta fler kärnor och det kommer bara utvecklas och använda fler och fler. Så om du vill ha en dator som håller länge och som du kan byta ut grafikkortet på men behålla processorn så kanske man ska ta steget upp till i5. Och Core i5 är en av de mest populära spelprocessorerna för den ligger i mittensegmentet och erbjuder riktigt konkurrenskraftiga klockfrekvenser samtidigt som den har fler kärnor än i3. Med andra ord så kan du använda lite annat samtidigt som du spelar plus att du även får längre livslängd. Ovanför i5-an så hittar vi i7-an som traditionellt sett har varit den allra bästa spelprocessorn och bästa allround-processorn för den har en jättebra blandning mellan annat de många kärnor och den kan även ha hyperthreading så att det funkar till mer än bara spel och att du kan göra många saker samtidigt som du spelar. Den är inte en streamingprocessor per se men den klarar ofta streaming bra på grund av att den har många kärnor eller hyperthreading. Det ställer vissa begränsningar på streamen, men är du framförallt en hobbystreamer så kommer den här kunna erbjuda dig bra stream samtidigt som du bibehåller bra prestanda i spel. Men för dig som inte bara nöjer dig med bra utan endast med bäst så finns ju även i9-erna. I9-erna är traditionella entusiastprocessorerna. De har många kärnor, de har höga frekvenser och de klarar i princip de flesta arbetsuppgifterna. Det här är en processor för dig som till exempel streamar, redigerar seriöst eller bara helt allmänt vill ha en riktigt kraftfull processor som egentligen inte sätter några gränser för dig. Och alla i9-erna kommer i vad som kallas X-modeller, Extreme, och det innebär att de är överklockningsbara. Men även de andra serierna kommer i överklockningsbara versioner. I de andra serierna, Core i3, Core i5 och Core i7, så heter de K-modellerna. K-modellerna har alltid högst klockfrekvenser i sitt respektive segment, plus att de då är överklockningsbara. Så om du parar ihop dem med ett moderkort som är upplåst för överklockning så kan du få ut ännu mera kräm ur din processor. Tänk dock på att överklockning sliter på processorn och täcks inte av garantin, så det sker på egen risk. Så om du kommit så här långt och bestämt dig för vilken processor som passar ditt behov så är det ju dags att välja ett grafikkort. Framförallt om du är ute efter gaming och streaming så är det ju grafikkort som är minst lika viktigt som processorn. Och här får ni en väldigt enkel lista på vad vi tycker passar bra och då använder vi Nvidia för de täcker hela spannet. De är just nu marknadsledande och har alla de bästa modellerna och hela vägen ner till budgetsegmentet. Core i3 passar vanligtvis väldigt bra med Nvidias 50-serier, 5010-serier och enklare 60-serier. Hoppar vi upp till i5 som egentligen klarar alla grafikkort, men som kanske framförallt är gjorda för 60-serien, 70-serien och kanske till och med 80-serien. Hoppar vi upp till i7an som vanligtvis är den bästa spelprocessorn så klarar den alla de här grafikkorten. Men man vill kanske framförallt para ihop den med ett kort från 70, 80 eller 80 Ti-serien. i9 i sin tur är ju en entusiastprocessor, så där skulle vi nästan säga att det är kort från 80-serien och uppåt som gäller. Men även Nvidias professionella serier, såsom Titan och Quadro-kort. Har du själv egna förslag på bra kombinationer så får du gärna ge dem i kommentarsfältet nedan. Har du förslag på andra sådana här jämförelsevideos som vi borde göra så får du också gärna där ge förslag. Men nu så är jag klar för den här gången. Hoppas du tyckte om den här videon och att vi ses i nästa. Jag är Johan på Inet. Vi ses då.